sömnlös och nätter, mått rätt dåligt i allmänhet. Inte kom på ett svar, men allvarligt talat, vad gör ni här? Vet du, jag har faktiskt svar på frågan. Vi har fått ett dubbelseger! Kommit hit för att förlora, så blod ska rinna, sa ni va? Henrik Kjellén heter jag, och sa jag, det är samma trötta ansikte som förra året, och sa jag har väldigt svårt att släppa taget om saker. Just det. Och jag heter Elin Wernersson, och vi vill tillsammans välkomna er till Kalmar Rugby 2013! Nu kommer vi ge er en liten guide, vad som kommer hända under matchen. Känner väl mest att det är för dig och dina kanister, för vi har såklart koll på allt. Vatten det är lite onödigt. Nu tror stagnisterna att de är mycket smartare än vad de egentligen är, och det vet alla hur odrägliga de blir då. Jag ska försöka komma ut. Intagen börjar direkt efter att vi har pratat klart här. Nej, det var sedan börjar matchen. Tjejerna spelar första perioden och spelar 3x15 minuter. Efter deras första period spelar killarna sin första period, och de spelar 3x20 minuter. Man spelar alltså varannan period. Just det. Och på tal om intåg så vill vi påminna er om att vi ska respektera varandras intåg och vara helt knäpptysta. Kagge först ut med deras lilla försök, och sedan kommer Stag och Jenny med ett fantastiskt intåg! Jag vet ju vilken hög nivå era intåg brukar vara. Ja, den högsta av den högsta av den högsta av nivåer. Du har helt rätt, Elin. Bra där. Höga nivå. Det var ganska kladdigt förra året, om jag minns rätt. Ja, nu tycker jag att vi på personangrepp och kränkningar som vi för övrigt ska undvika idag, Kenny. Ja, det är faktiskt sant. För vi vill hylla våra spelare och inte kränka dem, och detta är oavsett skola. Det blir mycket trevligare då, eller hur, Henrik? Absolut, men bara jag som tittar på Stagnelius fula grabbarna i runt där. Så är det fula. Anta att det är busenare. Vad händer när personen är det, va? Vi vill också påminna om att vi har pausunderhållning med dans ifrån våra skor. Tack av sina magnifika cheerleaders. Ännu bättre, Stag och Jenny har grymma Vivo Victory! Vi tror i alla fall att detta kommer att avslutas i två fantastiska danser, med tanke på all mysighet som har varit på Twitter. Twitterläsningen är den bästa slags läsningen, enligt alla. Men trots hetsen så startar ingen eld eller stormar inte planen. För då kommer vi behöva använda våra 6 nödutgångar. Och jag vet ju att du, Henke, drömmer om att bli flygvärdinna, så varsågod och peka. Vad håller du på med? Snälla. Vad sa den personen blev egentligen? Det tragiska med det hela är att hon har rätt. Alltid varit drömmen, så... Nödutgång. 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 Nödgång. Bra, Henke! I think I nailed it right there. I think so. Jag trodde liksom inte att tennister var så där känsliga. Sorry. Nej, men jag är undantaget som bevisar reglerna att vi inte är. In my dreams. Men vi vill i alla fall påpeka om att vi har en kiosk också som kommer vara öppen i pauserna och i mittperioderna. Men vad säger du, ska vi avsluta det här med en snabb genomgång av reglerna? Anta att det är bäst att feministerna hänger med.
Alltså jag antar det, men jag vet inte ens hur jag ska svara på den här listan. Alltså, sagg är sämst, det är gott, man får allt sagt. Pianister är rätt dåliga också. Som sagt spelar tjejerna 3x15 minuter och killarna 3x20 minuter. De sista 5 minuterna är den sista perioden. Spelas för effektiv tid. Man stannar alltså tid i varje halvlek. Precis. Och för att det ska bli mål så måste bollen vara på mattan utan att några händer, fingrar eller kroppsdelar är mellan bollen och mattan. Kan vi komma med domarna besluta så vi respekterar deras slut. Vi ses på Hotell Vitt vid klockan 10. Jag tänkte att vi ska fira Stark och Jenny seger, men ni får komma också. Hon har fel, vi har rätt, vi vinner dubbelvinst och firar på Hotell Vitt med svinget, eller? Kom igen! Jag är ledsen att jag glömde svinget. Jag försöker leva i nuet och vad som snart kommer komma att bli en oerhörd stagkross. Men givetvis så ses vi på svinget. Leta efter killen i hörnet. Det är jag som hoppas bli uppbjuden på en liten dans. Men nu, för din egna skull, vi avslutar detta nu. Vi önskar alla än en gång varmt välkomna. Se nu till att njuta av föreställningen. Och nu, här vi kallar hashtag taggkross. Kära stagnister och jämnister, nu visar vi vad vi går på. Och på tal om det, lycka till med dansen. En liten rättelse bara, det kommer ju att bli en stagkross här, det vill alla. Men ja, mysiga hälsningar från mig till Kagg att vi nu stöttar våra kämpar som ska slåss här ute. Ja, give it up för den. Nu är det dags för intågen, njuta för föreställningen. Tack för oss.